Pentagons hela organisation och konstitution har tagit hänsyn till att vi som har startat det, vi har startat det självklart för att vi, ett företag måste alltid tjäna pengar och gå bra. Men det är inte det som driver oss som har startat, utan det som driver oss det är att vara med och hjälpa till och lösa matsäkerhetsfrågan som är en både politisk och kommersiell och alltså stor samhällsbekymmer framöver. I Australien är det idag, i Shanghai och delar av Kina är det nu. Och vad frågeställningen handlar om, det är tre olika saker egentligen. Det är på lång sikt tillgången på mark att odla på. De flesta forskare är överens om att 2040-2050 någon gång, när vi är 9 miljarder människor, 80% bor i städer. Idag odlar vi på 80% av den åkerareal vi har. De flesta är överens om att marken inte räcker till 2040-2050. Bortsett då från att det är så många som bor i städerna. Och städerna naturligtvis är enormt stora då. Så om vi bortser från transportproblem och allting annat som uppstår, alltså som skadar miljön framförallt, för att få in matet i städerna, så är de allra flesta överens om att det kommer att bli brist på mark att odla på. Och det vi får göra i så fall det är att bränna eller hugga ner, och det vill vi ju inte. Så därför så har diskussionen om hur ska man kunna odla på så lite mark som möjligt uppstått. Och sen när du kopplar det till transporterna, hur ska vi kunna göra det till och med inne i staden? Så att vi får ta bort transporterna och får så att säga, extra mark att odla på. Det är det vi arbetar med. Personligen, då kan jag också känna att jag vet inte riktigt hur jag som konsument faktiskt skulle reagera. För det är trots allt en artificiellt sätt att producera grönsaker på. Så känslan, den är rätt tudelad. Jag håller bara på med det här därför att jag tror att man är tvungen i framtiden att odla på det här sättet. Men jag skulle naturligtvis som konsument alltid först välja det som har växt på riktigt så att säga i friland och under solen. Inte inne i en artificiell miljö som vi faktiskt skapar. Även fast jag vet att det vi skapar kommer att hålla kanske bättre kvalitet faktiskt än det som man odlar ekologiskt idag. Men jag tror ändå att den här känslan som är tudelad, det tror jag många andra kommer att ha också. Jag tror i slutändan att det är vår största utmaning. Det är för det första en helix. De flesta andra som har försökt att hitta lösningar på hur man ska kunna odla på höjden, de har utgått från ett vanligt hus naturligtvis. Ett vanligt hus har våningsplan. Vårt hus har inga våningsplan, utan den är en öppen konstruktion som består av en helix. Det är den första idén som är väldigt enkel. Alltså hur ska man öppna upp en byggnad för att få in så mycket sol till mitten som möjligt? Man skulle ju kunna ha glasväggar. Men vi har inte några våningsplan, det är den första delen. Den andra delen det är hur man på ett effektivt sätt kan odla i en helix. Och det måste man kan ju inte springa upp och ner i helixen. Utan vi har ett patent på hur man flyttar allting när det växer i en helix. Så i praktiken så planterar vi på bottenvåningen. På bottenvåningen. Sen går grödorna i en hiss upp och så släpps det ut på den här helixen. Och så sakta samtidigt som de växer så kommer de tillbaka ner igen. Så det är som ett automatiserat system egentligen som vi har patenterat. Tekniskt sett då kan du odla vad som helst. Det är som ett vanligt växthus. Ska man ta hänsyn till vad som är ekonomiskt bäst, då ska man odla det som inte växer så högt. Om det växer högt, då får ju den här helixen en rätt utsträckt form. Och då blir förhållandet mellan marken, avtrycket och odlingsbar yta för dåligt. Så det som är mest lönsamt att odla, det är det som växer ganska fort och ganska lågt. Och då hamnar du på salladsväxter, gurkväxter, möjligen en viss sorts tomater. Men det vi koncentrerar oss på just nu, det är salladsväxter. Så det är ju ett jätteexperiment egentligen med en helt annan organisationsmodell som har börjat kallas nu för kompanisation. Alltså en blandning av ett företag och en ideell förening.
som i sig är jättespännande och som vi får också jättemycket uppmärksamhet för. Sen kanske det är naturligare att använda en sån modell som bygger på balans mellan, man kan säga balans mellan ett slags politiskt ansvar och ett ansvar att också tjäna pengar. Alltså balans mellan kommersiellt och ideellt. Det kan vara naturligare att använda en sån modell just för ett företag som sitter på en innovation som kan bli en del av vår framtida infrastruktur i en stad. Det tror vi. Vi tror att det är jätteviktigt att vi som håller på med en ny sorts jordbruk betraktar det just på det sättet. Och jordbrukare i alla samhällen, eller alla moderna samhällen, har ju alltid haft en särställning. För de har ju också ett ansvar gentemot samhället. Och så ser vi på det här också. Så Plantagon är så att säga en kompanisation där du kan bli medlem om du vill. För en medlemsavgift, och den vägen påverkar vad företaget gör.